Det kändes som om mitt ansikte höll på att klyvas itu. Det var sån smärta så att det var liksom, det kändes som jag hade fått huvudet krossat. Jag har testats för hjärntumör, för MS, för någon sorts cancer. Hej, välkomna och välkomna tillbaka framför allt. Det har varit gått en månad. När jag spelar in det här så vet jag egentligen inte om jag kommer släppa den här videon. Jag vet inte vad jag kommer att säga. Jag vet inte vad jag kommer att berätta och dela med mig av. Men vi kör. Anledningen till att jag sitter här och spelar in det här är för att det är så många fantastiska människor som har hört av sig till mig och undrat vad jag har tagit vägen. Jag har ju postat 1 miljon gånger om dagen på alla mina sociala medier i flera år och nu har jag faktiskt inte använt sociala medier överhuvudtaget på en månad, kanske över en månad, jag minns inte. Så jag vet inte ens var jag ska börja, men låt mig börja ungefär för en månad sedan när allting kraschade. Jag kollapsade ju fullkomligt. Rakt ner i asfalten. Och det var många saker som ledde upp till det. Det var många saker som ledde fram till den punkten. Men den sista droppen som fick allting, hela den här 1 miljon liters hinken att rinna över, det var att en av mina kissar, min bäste kompis, han behövde somna in. Och det var en sån hemsk upplevelse för att han försvann så fort. Och ni som var med på Facebook under den här tiden vet ju att jag gjorde allt jag kunde med behandlingar och kosttillskott och allt möjligt för att hans njurar skulle fixa. Men det gick inte och han försvann mycket, mycket snabbare än jag var beredd på. Och det var en av de sakerna som gjorde att allting blev så mycket. Innan dess så har jag jobbat outtröttligt i flera år med fall och följt domar med barn som har torterats och våldtagits och allt sånt här. Så att ett tag innan dess så kunde jag inte somna utan att tänka på något av detta. Och de här bilderna far runt i mitt huvud och allt. Jag själv har 2 små barn. Så att det här är någonting som var väldigt, väldigt viktigt för mig. Som är väldigt, väldigt viktigt för mig. Men jag följde varenda av dessa hemska fall. Och sen gick det inte mer. Sen kunde jag inte sova eller koncentrera mig på andra saker. Utöver det så är det jättemycket hemma. Det är livet liksom. Det är renovering, små barn, personliga saker som också är utmaningar. Det kan ju verka som att jag aldrig har några egna problem och utmaningar, men så är ju inte fallet. Det har ju alla. Och utöver det, att vara offentlig medför ju en jäkla massa attacker från olika håll och det är någonting som man måste konstant lägga energi på att skydda sig ifrån. Så det var mycket. Det är ändå ännu fler saker. Men de vill jag inte ens gå in på för att det är väldigt privat. Som har att göra med människor som är nära mig och egna grejer och så vidare. Egna utmaningar. Den dagen som jag akut behövde köra min kissa och visste att jag skulle inte komma tillbaka med honom. Och det här för många människor är det här, ja men vadå, det är en katt. Men alla som har en och haft en vet. Han var med i mina viktigaste och svåraste år. Han var. Efter allt det här fick jag fick svimningar, eller inte, jag svimmade ju inte, men jag höll på att svimma efter allt det här. Och
jag mådde illa, alltså jag mådde fysiskt illa, så jag visste inte om jag skulle kunna, liksom, jag hade inte ätit på hela dagen, jag skulle precis äta men jag kunde inte få ner någonting. Jag skulle gå ner och lägga mig och började känna mig yr, så jag kunde knappt komma ner för trappan, det tog jättelång tid att komma ner för trappan. Och sen kom en huvudvärk, eller det höll på som en huvudvärk under tiden. Men sen kom någonting som jag aldrig någonsin har varit med om innan, och det kändes som om mitt ansikte höll på att klyvas itu. Det var sån smärta så att det var liksom, det kändes som jag hade fått huvudet krossat liksom, i någonting ända ner hit. Så hela huvudet ända ner hit. Måste varit något migränanfall eller någonting. Men det var katastrof. Till slut bara däckade jag. Jag lyckades ta mig till sängen. Jag bara däckade. Det blev svart. Och där kort innan jag vaknade en morgon, hade ont i höger öga. Och det här var över en månad sedan nu. Och så hade jag ont ett par dagar, tänkte inte mer på det. Det gjorde ont när jag tittade åt sidorna och sådär. Tänkte inte mer på det, det gick över efter några dagar, det var inga problem. Men sen efter det så hade jag en synskada. Som jag fortfarande har. Som ingen läkare vet vad det beror på. Yep. Den här synskadan är som ett luddigt filter över hela ögat. Och jag behöver inga diagnoser, jag behöver inga tips och råd. Jag vill inte ha något av detta. Så att nu när jag pratar om stress och när jag pratar om alla de här symptomen och sådär, så bara notera. Jag vill inte ha kostråd, jag vill inte ha råd på mediciner, jag vill inte ha några råd, jag vill inte ha några tips, jag vill inte ha någonting. Jag vill bara ta mig igenom den här videon, berätta vad som har varit så att jag kan komma vidare efter det här. För det finns ändå väldigt få människor har varit med under den här tiden och vetat om allt detta. Speciellt de som jag har nära mig, som jag samarbetar med, som jag har olika projekt med och allt sånt här. Utöver det har jag velat bara isolera mig i allting och vila. Anyhow, så synskada på det. Och mitt i allt det här tänkte jag, åh herregud, vilken panik. Samtidigt så känns det som, vilken jäkla tur. För jag har haft människor omkring mig som har varit så pass. De har gått in i väggen så hårt att de har fått förlamningar i ansiktet och alla sådana saker. Det har inte jag. Jag har haft helt andra symptom. Men nu har jag det här med mitt högra öga. Och jag vet inte vad jag ska säga om det. Jag håller på att göra en utredning. Gör en utredning på mina binjurar och hormoner och sånt här. Återigen, jag vill inte ha några tips och råd. Jag har en lista på saker som jag ska ta mig igenom och göra. Så jag har spenderat tid med att ta bort allting som gör mig på något sätt engagerad eller uppspelt eller någon form av reaktioner. Och jag har varit så trött. När jag tog bort alla de här sakerna så insåg jag hur jäkla trött jag är. Och jag sover hela natten, sen sover jag mitt på dagen med mina flickor och sen så jag sover, ibland sover jag 2 gånger per dag, ibland 1 gång per dag. Ibland sover jag 2-3 timmar. Så det här är en pytteliten komprimerad del av vad som har pågått. Och under den här tiden, det är alltså farligt att ge mig så mycket tid att tänka. För tänker, det gör jag jättemycket. Och jag
Hängas ut. Några kommer attackera. Sen kommer man diskutera samma trötta gamla saker om och om igen. Och jag känner bara att den känslan. Och jag orkar inte. Jag orkar verkligen inte. Så jag tänkte att hur gör jag nu? Vad gör jag nu liksom? Och det här är det som är det farliga, för att nu har jag ett helt nytt spår här. Jag kommer inte ta bort något av det gamla spåret. Jag kommer att läka framför allt. På vilket sätt? Det kommer jag komma fram till. Jag håller på mitt eget sätt. Framförallt har jag lagt tid på att skapa saker som kommer att hjälpa människor. De korta stunderna då jag känner mig utvilad, när jag gör det utan tvång, utan press, utan stress, så sitter jag och skapar. Och min hjärna är ett fantastiskt verktyg när det får tid och utrymme att bara arbeta. Och jag tänkte att jäklar vad jag har pressat sönder den på mycket skit. Lägga märke till skit. Jag har lagt mina ögon på skit. Alltså jag har behandlat min hjärna och mina ögon som om de är en container av något slag eller en sopkorg av något slag. Genom att läsa så onödigt skit. Så mycket hat, så mycket onödiga grejer, så mycket bara usch. Men jag tror att allting händer av en anledning. Inte av en planerad anledning, givetvis. Jag tror att det finns en lärdom i allting. Ta det som du vill. Jag orkar inte ens bry mig. Jag skiter faktiskt i vilket. Jag är så trött på att förklara att alla kan tolka allting på sitt olika sätt. Det här är en av anledningarna till att jag bara kände jag skulle skriva någonting eller gå in här ens. Ta det som du vill. Jag bryr mig inte. Jag skiter i vilket. Jag tycker, i vilket fall, att allting händer av en anledning. Och jag tror att det finns en lärdom i allting. Vissa saker är extremt onödiga som händer, tycker jag själv. Men det kommer med en lärdom. Det kommer med någonting som kan få en att växa. Enough said. Och jag har suttit många timmar, många stunder och försökt hitta vad jag kan lära mig av allt det här och på vilket sätt som jag kan göra något bättre av det här. Och jag har kommit fram till vad det kommer att vara. Och jag kommer inte berätta det nu, men jag har jättebra planer som är till för att hjälpa människor, framförallt barn, på ett sätt som gör att jag ändå kan orka ta mig igenom det och kunna jobba med det på ett bra sätt. Och faktiskt samtidigt kunna somna, inte väcka mig själv av mardrömmar och skrik och skit. För det kom till den punkten att jag till slut bara, när jag ska återberätta någonting eller försöka göra en video om något fall eller skriva någonting, att jag bara bryter ihop och gråter och får hyperventilera. Ja, men panikattack. Och det är inte ett hållbart sätt att leva. Givetvis inte. Det är inte mänskligt och det är inte normalt. Och jag har inte gjort det på ett hälsosamt sätt där jag pratar med någon under tiden. Utan jag har bara grottat in mig i alla dessa fall och så vidare. Och sen samtidigt försöka bolla mitt eget liv och mina egna utmaningar vid sidan av. Samtidigt som tanken är att jag ska göra research. Jag har inte fattat att jag gör ju det här på heltid. För att jag vill, för att jag tycker det är viktigt.
samtidigt som jag jobbar, samtidigt som jag är hemma med 2 små barn, samtidigt som det ena och det andra. Viktiga saker är viktiga, och där med prioritering, ja, det gör jag ju. Jag prioriterar allting. Så kollaps. Jag kollapsade. Det blev bara svart. Som tur var så var jag hemma i tryggheten, och det var inget dramatiskt på så sätt. Men jag sitter här idag och berättar det här med en synskada, med brända binjurar, med en omänsklig trötthet, med en kanske längre väg tillbaka än jag vill tro. Och jag känner hur det kan komma något sånt här litet skitproblem som egentligen inte hade betytt någonting för mig i vanliga fall, men som sätter eller på något sätt lider eller har det svårt, så känner jag det. Det är inte bara att jag förstår att de har det, och jag förstår att du har det jobbigt, utan jag känner det. Jag känner hur de har det. Det är den svåraste biten, så det här med isolering, det är nog jättebra för mig. Mitt i allt detta kan man tänka sig men Aida, bara sitt ner, håll käften och vila. Men det ger mig en möjlighet att göra lite terapi på mig själv genom att skapa de här projekten som har kommit upp ur detta. En lärdom, en insikt, där jag kommer fram till att här är ett stort problem, och det här behöver belysas. Här behöver man rikta strålkastaren. Och det är precis vad jag ska göra. Och det kommer jag göra på några olika sätt. Ett av dessa projekt jobbar jag med nu. Så sakteligen. Det hade varit klart för länge sedan om jag hade fått använda min fulla fokus, men det kan jag inte. Under den här tiden, som sagt, jag har inte varit inne på sociala medier. Jag har fått några privata meddelanden, och det är väl bara som man kan, precis som man kan anta och fatta och gissa sig till att det är massa konspirationsteorier om var jag har varit och varför jag inte har varit online. De som faktiskt har kontakt med mig, de vet precis. Människor som jag faktiskt pratar med på riktigt. Ingenting annat än det som jag säger till de som jag känner är sant. Så alla spekulationer aside, har du inte hört det från mig så är det förmodligen inte sant. Och det kan du räkna med i alla fall, i alla dina interaktioner. Har du inte hört det från källan så är det förmodligen inte sant. Det är så många människor som är så extremt hungriga på uppmärksamhet. De är svälta på kärlek och uppmärksamhet. Så om de kan ta någonting dramatiskt och saftigt och göra det till sitt eget, så att de kan få använda det till att få uppmärksamhet, då kommer de att göra det. Och det är exakt så du kan veta om någon verkligen är svältfödd på kärlek eller på självkänsla. För då, det är exakt så de beter sig då. Då är det inte intressant att ta reda på hur det verkligen ligger till, utan de vill ta någonting dramatiskt och göra det till sitt eget. Oavsett vem de behöver använda, oavsett vem som de behöver dra med sig eller prata om eller så. Så att, yeah. Men alla som är här och som har tittat på min kanal under de här åren vet det här med att gå till källan. Alla vet det. Mina tittare är intelligenta. Mina tittare, mina prenumeranter, de som har hängt med i flera år, det är knivskarpa människor. Det är inte människor som man lurar lätt, och det är jag så tacksam för att det är också det som gör att
det inte känns övermäktigt att komma in här och göra den här videon, för att jag har så jäkla skarpa, smarta, empatiska människor omkring mig i min närhet. Så de vet. Ni som vet, ni vet. Betyder det här då att jag inte kommer att göra mer nyhetsinslag och så? Nej, det betyder det inte. Det betyder bara att jag kommer skifta. Jag tror att i förvirring så finns en ny start till någonting riktigt, riktigt magiskt. Jag tror att förvirring är en av de bästa sakerna som man kan uppleva och ta sig igenom. För att det är som en nollpunkt när man är förvirrad. Är det för att man inte har tillräckligt med information om någonting. Och då är det som att man svävar lite mellan vad som är vad. Man har inte svaren, man har massa frågor och man har massa antaganden, men man vet inte. Och så känner man sig lite som att det finns ingen stadig vägg omkring en. Det finns ingenting fast att stå på. Och precis i den punkten, där är alla möjligheter. Där finns bara möjligheter till någonting helt fantastiskt. Och jag tror att där... Så som jag har kört i 200 i timmen, det är liksom... Det kunde ha varit värre. Jag känner mig nervös för min synskada. Jag känner mig nervös för saker som pågår. Men inte på ett sätt som gör att jag på något sätt sätter mig ner eller ger upp, utan tvärtom. Jag bara gör det smartare istället. Jag tränar som vanligt, jag mediterar jättemycket, jag gör andningsövningar och allt det här är mina gamla kunskaper. Jag är utbildad i de här sakerna. Jag har utbildat andra i andningsövningar, i meditation. Jag är yogalärare sedan många år tillbaka. Och det är väldigt humbling att vara en sån person med alla de här utbildningarna och kunskaperna och expertisområdena och sen ändå hamna här. Och då visar det att jag har ju inte ägnat mig åt det på väldigt lång tid. Och det är ännu ett bevis till mig att du är en idiot, du kan de här sakerna, bara lev efter det istället. Så ja, jag ämnar att göra det. Att hitta en balans i allting. Jag tror att det här kommer gå mycket snabbare än jag trodde från början. Och jag behövde mest ta mig över chocken över allting. Jag behövde ta mig förbi den här initiala kraschen. För det var verkligen som att helt plötsligt ha kraschat in med en bil i en vägg och sen förstå att okej, nu är jag här och nu ska jag långsamt ta mig ut ur den här skiten. För mitt öga, där har min syn sänkts till från 100 till 60%.
vilket är en stor skillnad. Det är ganska jobbigt. Jag ser det här problemet hela tiden. Mitt öga fungerar inte som det ska. Jag har gjort flera utredningar. De hittar ingen skada. De hittar ingen sjukdom. Jag har testats för hjärntumör, för MS, för någon sorts cancer, allt möjligt. Jag har testats för alla grejer. Och det var som jag visste, det är inget av det. Men jag har förmodligen bränt mina binjurar och jag gör en utredning på det också. Så jag kommer se över min hormonella balans. Jag har gjort ett hormontest hos naturläkare Sara Öberg och jag gjorde det igår, så det kommer dröja lite, sen så får jag veta provsvaren och om jag känner för det så kommer jag berätta om de här provsvaren. Men framförallt kommer jag berätta om det här testet, för att det här testet var riktigt seriöst och riktigt bra. Man tar salivprover 4 gånger om dagen. Och under den dagen så finns det tydliga riktlinjer. Tips och råd. Jag är bara här för att uppdatera, så att se inte det här som en diskussion, se det som en monolog där jag berättar vad jag kommer att göra. Jag vet att folk är väldigt, du måste äta det här, du måste göra det här, du måste ta det här. Men jag vill bara säga att jag är helt overloaded med information. Jag kan knappt ta in några extra frågor eller får jag någonting extra att tänka på, då går min kropp rakt in i hibernate och så blir jag helt hjärndöd. Så att min koncentration är heller inte vad den har varit. Det kommer komma tillbaka. Jag har kommit tillbaka förut och jag har blivit ännu starkare efter det. Samma sak kommer hända här. Jag tränar fortfarande och det är nog det som faktiskt allra mest håller mig sane i huvudet. Som allra mest håller mig skarp och gör att jag inte blir helt dum i huvudet. Det är att jag kan träna fortfarande, men jag märker såklart på att återhämtningen är katastrof. Så när jag har tränat så blir jag så himla sömnig och så måste jag gå och sova. Men det gör inget, det är värt det. Allt är bra. Allt är bra. Jag kör andningsövningar, yin-yoga, allt det här för återhämtning. Jag är ute mycket i naturen. Vissa dagar är ögat värre, vissa dagar är det lite bättre och då får jag lite hopp igen. Och sen andra dagar är det väldigt suddigt och det driver mig verkligen till vansinne. Mest för att det är ett så läskigt problem, det är ett så läskigt område. Min syn är ju givetvis något av det absolut viktigaste för mig. För de flesta skulle jag säga. Ja, så nu när jag har loggat in här, jag har varit inne på YouTube och svarat på lite kommentarer. YouTube är ju faktiskt där hänger ju mina människor och jäklar vilken uppmuntran och vilka magiska kommentarer. För där är människor som, det är en sak att kommentera på Facebook eller att kommentera på någon random post, för där kommer in en massa människor och har ingen aning om vem jag är, utan de bara kanske har hört någonting och det är bara fluff, det är bara ingenting i de flesta fallen. Men på YouTube är oftast människor som faktiskt har sett mitt material, som vet vem jag är, som har tittat på mitt material, allt som jag har lagt upp och tittat på det i flera timmar. Och vet mycket om mig och vet vad jag går för, vet vad jag är ute efter, vet varför jag gör det som jag gör och så vidare. Och det märks, kan man säga. Det märks. Jag har nog inte så mycket mer att säga.
Jag är mitt inne i att lösa alla saker, hämta mig från allting, läka från allting. Läka, sörja, fixa, planera, bygga. Där är jag mest. Det är det bästa jag vet. Bygga nytt. Det är vad jag ska fokusera på, bygga nytt. Jag ville avslöja några grejer som jag höll på med tillsammans med några andra människor innan det blev innan rullgardinen gick ner. Men det kommer få vänta lite, för jag vill briefa lite med dem, och jag vill inte springa in i det här för snabbt igen. För jag känner mig själv. Jag känner verkligen mig själv. Och jag vet att jag jättegärna, får jag ett liten uns av energi, så kommer jag bränna 3 gånger så mycket på en gång. Man känner ju sig själv. Så ja, under tiden som jag varit borta har jag också sett att efter 1,5 år så har YouTube monetisat min kanal igen. Undrar hur länge det håller den här gången. De kanske tänkte att shit, titta, nu har hon varit borta ganska länge, så att ska vi prova? För att nästa gång så ryker kanalen helt utan varning. Så de tänker att nu vi aktiverar henne, så får vi se vad som händer. Så skulle det bara bli helt svart på den här kanalen och kanalen inte ens existerar och du inte kan hitta, då har jag sagt eller gjort någonting som vanligt. Och då får jag inga fler varningar och inga fler sådana här där de tar bort annonser och allt sånt där, utan då wipar de bara kanalen helt och hållet. Det du kommer se är min shop som kommer tillbaka igen, den här med t-shirts. Den är aktiverad igen och det blir kul. Och nu är jag in the mood för att skapa lite schyssta, inspirerande, söta t-shirts inför våren. Så när jag orkar och när jag känner mig inspirerad så kommer det komma upp några sådana. Det blir kul att se om det funkar den här gången. Nej, det var det. Jag har säkert glömt 5000 saker, men det är min vardag nu. Jag har massa planer, saker som jag tänker, och så fort jag tänker det så är det borta. Och så, det var också frågor som jag ville besvara som har varit i kommentarerna och sådär. Men jag har inte skrivit ner någonting. Och jag passar på att göra det här medan min flicka sover. Min lilla flicka sover och den stora flickan leker. Och nu kommer jag säkert behöva ta ett bad och sova efter den här fadäsen. Man måste ju skratta åt sig själv. Det är jag bra på. Skratta åt mig själv. Jag skrattar åt det mesta. Jag vet inte när nästa gång blir. Det kan bli imorgon. Det kan bli om ännu en månad. Jag lovar inga saker. Jag är inte på sociala medier. Speciellt inte Facebook. Det var det som gav mig mest kräkreflexer faktiskt för jag öppnade av ren på automatik. Jag har upptäckt att jag trycker på den bara och sen så, nej shit, och så stänger jag av den direkt och bara ta bort appen. Sen går det någon dag och sen så igen försöker trycka på den bara på automatik. Man är så jäkla tråkig så. Det är bara automatiskt. Det finns inget jag vill se eller göra det innan nu ändå. Men det är automatiskt. För att jag har gått in där 1000 gånger på en dag i flera år. Och sen bara, ta bort. Jag vill inte se vad som finns där. Jag vill inte vara med i några diskussioner. Jag vill inte se några trådar som ballar ur. Jag vill inte se det. Jag är så äcklad av de här sakerna. Och det som äcklar mig mest har jag kommit fram till är att många av de här kontorna som är där inne och är i de här äckliga bråken, det är 1, bottar. 2, föräldrar. Så att tjafsa, jag vet inte vad som är värst. Att tjafsa med en bot, en icke-mänsklig grej, och bli manipulerad av en jävla AI för att tjafsa, för att ge Facebook mer tittartid, mer tid online.
Eller att tjafsa, eller att föräldrar tjafsar och sprider hat på internet. Jag menar snälla någon, har man barn att sitta och sprida hat på internet? Vet, barn kommer klura ut oss en dag. Alla barn klurar ut sina föräldrar en dag. Och när den dagen kommer är den dagen som det kommer vara bestämt om du har deras respekt i fortsättningen också. Eller aldrig mer igen. Så dina barn kommer att klura ut dig. Jag vet inte när. Kanske är de 15, kanske är de 40. Det har ingen betydelse, men den dagen kommer. En dag kommer när dina barn klurar ut dig. Och helt plötsligt ser de tillbaka på ditt beteende under hela deras liv så långt som de kan minnas. Och sen så kommer polletten trilla ner. Och sen kommer de veta vem du är. Det gäller oss alla, oavsett om vi är bra eller dåliga. Och den stunden kommer de bestämma sig för om du är värdig deras respekt framöver. Eller om de bara ser på dig som om du är smuts. Om du har behandlat andra på det sättet också. Det är en dag att se fram emot. Jag ska avsluta med någonting som har inspirerat mig i många, många år. Jag vet inte var citatet kommer ifrån, men citatet är ungefär så här. Att helvetet är den dagen du dör och du får du får se vem du kunde ha varit om du hade valt att vara en människa som gör rätt, som använder sin potential och så vidare. Så jag ska leta upp det citatet, men det definition av helvetet är att du får möta den person som du kunde ha varit. Och antingen så ger dig det här en skön kick i hjärtat eller en kall kår längs ryggraden. För att livet blir för det mesta så som vi beter oss. Ta hand om dig. Jag menar verkligen ta hand om dig. Och på fler sätt än att bara ta hand om dig. Så här, ta hand om dig på ett sätt som gör att du är en bra människa och du inspirerar andra till att vara bra människor också. Ta hand om dig. Och din familj. YouTube har gjort det till en sport att ta bort prenumeranter. Det är ett stort problem, jag ser det hos många kanaler. Att de tar bort prenumeranter från olika kanaler. För de rensar ut bottar, men de tar bort riktiga prenumeranter också. Som de inte vet om det är bottar eller inaktiva profiler eller någonting. Så kolla om du är prenumerant. Om du inte är det och du har varit, bara gå in och klicka prenumerera. Och om du har vad skulle jag säga? Om du inte har varit det innan, men du känner för att göra det, prenumerera. När jag orkar ska jag göra medlemskap här också. Och då blir det spännande. Då blir det rock'n'roll. Okej. Vi ses. Ta hand om dig. Hejdå.